som är värd cirka 10 000 som vi tror att hon ska ha stor användning av. Jag tar inte bara emot det här priset själv, utan jag tar det för alla 150 personer som vi har hjälpt ut i jobb i år. Jag har ju 4 anställda, Mona och Sara, var är ni någonstans? Där har vi 2 stycken, ställer upp. Ja. Familj som ställer upp som mentorer, ideella arbetare och konsulter. Maximilian Hermelin, Jenny Hermelin, Johan Hermelin ställer upp.